först in i arenan i Pal Expo av de riktigt stora kända namnen. Vi har sett två schweiziska ryttare nu. Är Luciana Diniz från Brasilien ursprungligen och nu rider hon för Portugal på Lennox. En oldenburgare, den Wallach. Han är 9 år gammal efter Lifestyle. Och blev portugisisk ryttare då efter en kontrovers med det brasilianska förbundet, ska vi väl nämna. Mycket duktig ryttare, målmedveten. Kommer från Sao Paulo, ursprungligen. Reden här Lennox i Stuttgart nu senast med ett fel i grundomgången. Vi har ju sett den här Lennox 3 tillfällen nu under hösten här på världscupstävlingar och det är bara en sån helt fantastisk häst. Första svårigheten här relaterat och 5 liter normala till 7 balansera av smalräcket. Man sen sätta upp galoppen lite här. Lite kortare sväng faktiskt på den här stora banan, trippelbar. Oj, vilket språng. Ja, den är fantastisk. 20 meter. Och sen ett val här då på 23,5 meter, 5 eller 6 språng. Den hoppar bara helt fantastiskt. Det är som man får gåshud. Ja, det får du gärna på. Ja, den är, jag tycker det är en av de finaste hästarna. Ja. Igen, ett relaterat in mot 3-kombinationen, 24 meter som är lite kort och man behöver balansera av. Men ändå nå över bakbommen. Hade hon lite tur. Ja. 2 språng ut där den får stretcha lite. Jag tror att Luciana Diniz sitter och spetsar på en felfri runda. Ja, hon är ganska nära nu. Ja. Här är lite svårighet igen då. Och hon väljer 1 språng mindre här. Oh. Det är 20,5 meter. Hon väljer att göra det på 4 för också en lång. Hon får ett tidsfel. Igen. Tidsfel, det är faktiskt ganska tråkigt. Tufft på en så jättefin runda på hinder som hon gör. Ja. Det är så när man är i början också. Man har inte jättemycket att gå på. Så att, hade hon varit lite längre in mot startordningen här så hade hon det förmodligen inte hänt. Här har vi alltså Luciana Diniz som drog vinstlotten kan man säga i dagens omhoppning. Ett tidsfel i grundomgången. Men banbyggaren har ju rättighet att mäta om banan efter när 3 ryttare har ridit om man tycker att det är felmätt. Och den möjligheten tog han idag, Rolf Lüdi, banbyggaren. Och det gynnade Luciana Diniz som för sin jättefina runda då fick chansen att komma med. Felfri på hinder alltså, ett tidsfel. Nu är det borta. Då inredde hon omhoppningen med Lennox, den jättefina oldenburgaren som vi satt och berömde då. 9 år gammal bara. Så får hon chansen att börja omhoppningen nu. Kommer då starta på grundhoppningens hinder nummer 3. Vidare upp på 5:an, smalräcket. Vänder tillbaks på trippelbarren. Därefter luriga muren. Vänder tillbaks. Och hoppar A och B i trippkombinationen. Och så till hinder nummer 13. Och avslutar och hoppar 2:an baklänges. Felfri. Nu är det snabbt, nu är det snabbt. Riktigt snabb galopp där. Oh, vad fint. 34-39. Vill visa där att när nu fick chansen då tar jag den ordentligt liksom. Ja, men det var bra gjort och hon var supersnabb på slutet. Det var ingen extra förhållning där. Jag ska inte säga för mycket, men jag känner på mig att det där är en väldigt bra runda faktiskt. Ja, jag tror det är att räkna med i alla fall. Det där kan mycket väl vara en runda som före pöner på pallen idag i alla fall. Det är 8 stycken som startar och jag tror inte att så jättemånga slår den här tiden.